Åh, fy satan. Är det stor ingen? Oj, oj, oj. Inte över linorna. Åh fy satan. Helvete. Du är med på film, Christian. Du måste vara tyst. Oj, vad går in bara några linor. Oj, den görs. Var fan är jag någonstans? Så här var tusen om allt jag hade sett. Oj. Åh. Oh. Nej, en gädda. Åh, oh, fy. Och han gör mig hemma av alla linor. Nej. Den står inte och går mot den, va? Nej. Han har verkar bara dragit med sig en in, tror jag. Åh, fy helvete. Biggie McBig. Ja, jag måste ju få in den här båten innan alla linor har tällt. Åh, oh, Jesus. Utav hoven? Ja. Yes. Oj, vad dåligt man sitter. Oj, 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 vad dåligt man sitter. Alltså, den här jävla. Oj, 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 en jävla. Ja. Ska vi. Fy satan, vad linor vi har tjolvarit sig. Oh ja. Jag trodde fan han släppte från kroken, så jag tänkte bli en värre eller brista. Satan också, bara inte dö. Känns det bra? Nej. Du måste backa så jag får med hela fisken.